Lukas Bergvall såklart. Var det råtalang Talang från början eller är det en produkt som har jobbat sig fram eller är det bägge två? Självklart, han är en råtalang Alltså första träningspasset när jag kom ner han var nio år gammal. Herregud, vad gör killen? Och min erfarenhet är att när du är så duktig som liten, har du det mentala och du orkar jobba hårt hela vägen, då kommer det bli en riktigt, riktigt bra slutprodukt. Men Lukas har, han har ju den här råtalangen talangen och, och, och liksom farten med boll och allting. Jag vet inte hur många matcher, viktiga matcher, som han har avgjort för oss. När han har klivit fram. Eller vi spelade eh, kvartsfinal mot Milan mm. när vi var i Pescara. Eh, vi vinner med 2-0 och Lukas Bergvall gör bägge målen. Milan hade en ganska jobbig coach. Han var väldigt arrogant, mm. väldigt arrogant och skulle trycka ner mig lite. Men, men och efter matchen, ja, ni kommer inte ha en chans. Ni kommer spela mot Italiens bästa lag här nästa match. Det är, det är, det är Atalanta och det är klart det där gav mig bara morötter. Jag tänkte bara oj.